Men mina kostade 15 000. Ja, men när hon tog upp den så har jag inte att säga. För det blir jättejobbigt. Men min pappa har fler hus än dig. Vänta, vänta, jag måste bara... Ja, men jag råkade galet på Afterbeaten. Ja, men... det kan du inte stoppa. Jag råkade galet på Afterbeaten. Men min mamma är lika än din mamma. Men jag råkade galet på Afterbeaten. Mina kläder är dyrare än dina kläder. Mina kläder är dyrare än dina kläder. Nej, min pappa är bättre än din pappa. Nej, så jag kan knuffa dig ner det här. Nu så är det inte bara... Nej, men min pappa är journalist. Men min pappa är kastig. Nej, min pappa är liten, distriktiga med. Så är det. Ja, men fan är du? Ja, men min pappa är också. Min pappa är journalist också. Men min pappa har träffat alla. Min pappa har varit på fest hos Madonna. Ja, men min mamma har också träffat alla i hela världen. Men min pappa heter Peter. Men när jag går på stan, min pappa kom fram, folk kom från möten. Men min pappa går på stan, så han kan inte ens gå på stan, han måste gå som en nunna. Men min mamma har livvakt. Tre stycken. Bara, oh my god, mina livvakter bor i min källare. Ja, men ja. Jag ska skicka min livvakt. Men jag har två livvakter. Ja, men jag har typ 500 livvakter. Men jag har bara 10 000 mer. Alltså, det här går inte, jag orkar inte. Jag har 15. Men... har du? Nej, okej, nu måste jag gå på. Tja då. Hej då. Och du, jag börjar kvart över. Om 5 minuter.